Ja, Daiva, nu är vi framme vid de första matcherna för det här året för din del. Hur känns det? Ja, det känns himla kul faktiskt. Det var det första matchen, ja, det är sant. Och Gislaved som jag verkligen gillar inte att spela mot. Så det kommer bli en tuff match för mig och för laget. Det är ju en seriematch mot Gislaved och vi vet ju då att Gislaved har ett bra lag. De är nästan samma trupp som förra året vad jag vet. Vi har ett helt nytt lag. Hur känns det här laget för dig? Ja, det är en jätterolig gäng. Jag tycker de har så otrolig hög kapacitet att utvecklas. Så jag tycker i år, ja, om det allting går rätt, så det verkligen kommer bli kul. Vem tycker du är nyckelspelare inför helgen? Laget. Laget, så det är absolut, för det är Gislaved som är jättesvåra att spela. Om vi kommer att döda i början på dem, så det kommer bli mycket lättare. Men det är laget som kommer att avgöra. Hur mycket avgörande har ni på bänken då, du och Pinge? Ja, det ingår i laget. Vi är laget. Vi är alla tillsammans. Har ni läst in er på Gislaved? Ja, det alla man försvann, det har vi inga. Det vet du inte, nej. Ja, vi är på lästa på dem. Vi vet vad det handlar om. Sen är det Ljungby i kuppen dagen efter. Hur känns det då? Ja, kuppen, det vet jag inte. Jag tycker vi kan träna massa saker. Ja, inte på grund av att Ljungby är sämre lag eller på något sätt. Men vi fokuserar inte så himla på resultat. Och det kan bli jättebra som, ja, testa olika uppställningar och testa olika spelare på olika positioner. Jag måste fråga en sak också. Du jobbade lite grann med Sofia, vår nya passare, andra passare eller första passare. Hur är läget på passarsidan tycker du idag? Jättebra. Jag tycker Sofie utvecklas så himla fort och hon lyssnar och hon tar till sig när man säger. Så det kommer bli tuff konkurrens i år mellan Agne och Sofie. Är det inte också en möjlighet att man kan använda Agne på andra positioner istället? Det får vi se. Lite hemlighetsfull där, men det är väl tillåtet tycker jag. Ja, det är självklart. Jag kan inte avslöja allt. Det vill vi inte heller. Lycka till där nere. Tack så mycket. Tack.